din kropp. Huden. Huden är kroppens största organ. Om man skulle veckla ut huden på en människa skulle den bli ungefär lika stor som ett lakan. Hela kroppen är täckt av hud. Den skyddar kroppens inre delar mot fukt, kyla, värme och sol, och den gör att vi inte blir för varma eller för kalla inuti. Aj. Huden är full av känselceller som skickar olika meddelanden till hjärnan när något är kallt, varmt, vasst, eller mjukt och skönt. Huden har tre olika lager. Överhuden, läderhuden och underhuden. Överhuden som sitter ytterst är tålig. Den stoppar smuts och bakterier. Överhuden byts ut hela tiden. Det märker man när man badar. Den smutsiga randen som blir kvar i badkaret när vattnet rinner ut är just gammal hud. I läderhuden finns, förutom känselceller, också hårsäckar. Ur dem växer hårstrån. Bredvid varje hårstrå finns en liten muskel som gör att håret kan resa sig. När du får gåshud när du fryser är det den muskeln som jobbar. Hela kroppen är täckt av hår. Mest hår växer på huvudet. Svettkörtlar finns också i läderhuden. De svalkar kroppen. I underhuden längst in finns fettceller. De skyddar mot stötar och hjälper oss att hålla värmen. Vi tar det från början. Huden är kroppens största organ. Den skyddar kroppens inre och hjälper till att hålla temperaturen jämn. I huden sitter känselceller som skickar viktiga meddelanden till hjärnan om hur saker och ting känns. Fötter och händer är några av kroppsdelarna som känner allra mest av till exempel värme och kyla. Och det beror på att känselcellerna sitter tätt där.